Jolex arbetar med EMC. Och EMC det betyder elektromagnetisk kompatibilitet på engelska. Och det menas med egentligen att all elektronik störs av radiovågor, elektroniska magnetfält, jordens magnetfält, kosmisk strålning med mera och mera. Jolex har produkter för att skapa EMC, som exempelvis ledande packningar, eller skärmspackningar som man säger, luftgaller, störningsfilter, skärmande fönster, åskskydd, mikrovågsabsorbenter med mera. Jag heter Mikael Claesson och har jobbat med EMC ungefär 15 år. Våra kunder är allt från stort till smått. Det kan vara militära, det kan vara medicinska, det kan vara telekom, data, från industrin. Vi är kända för att ge både bra och snabb service. Så välkommen till Jolex.